Should be. So protarvi om. Pag protarvi om i b. Port farande. Sa madar do do. Om det här är basen. Här är längden. Där är bredden. Det här är höjden. Så den kvadratisk. Så är fortfarande x gånger höjden då. Volym på den. Den som vi skulle räkna är de mått som ger lägsta möjliga materialkostnaden. Så volym på den är x upphöjt till 2 multiplicerat med h. Men volym enligt uppgiften är 600. Så för vår h är det 600 genom x upphöjt till 2. Det är vår h. Vårt h. Vad ska vi göra nu? Vi hade a. Är lika med. Orgen på den här. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med x upphöjt till 2. Addera med 4 stycken sådana. Som är x multiplicerad med höjden. Eller x upphöjt till 2. Addera med x upphöjt till 2. Addera med 4x multiplicerad med 600 genom x upphöjt till 2. Eller har vi x upphöjt till 2 och därmed x upphöjt till 2 och därmed 2400 genom x. Det är orgen. Nu kostnaden. Kostnaden genom i x då. Då har vi, om vi tänker bara för basytan först, så har vi, innan jag går igenom det, så har vi en 10 000 kvadratcentimeter är lika med en kvadratmeter, därför att vi har kostnaden som är kvadratmeter. Så kan vi, ja, man behöver inte egentligen, okej, därför att vi har 1000 kronor per kvadratmeter, har vi också 800 kronor per kvadratmeter. Så vi måste omvandla allting i kvadratmeter då. Kronor i kvadratmeter. Därför att den här orgen, den här, är bara kvadratcentimeter. Så om vi tittar på den första nu då, så har vi x upphöjt till 2 multiplicerar med en kvadratcentimeter nu då. En kvadratcentimeter härifrån, så har vi en kvadratcentimeter är lika med 0,0001 kvadratmeter. Så gör vi det. Så har vi 1000 kronor per kvadratmeter multiplicerat med vad blir det? 0,0001 kvadratmeter. Plus har vi x upphöjt till 2 multiplicerat. Den här gången är 800 kronor per meter multiplicerat med 0,0001 kvadratmeter. Plus vi har 24 genom x multiplicerat. Den här gången 600 kronor genom kvadratmeter per kvadratmeter multiplicerar 0,0001 kvadratmeter. Förenklar vi det, så har vi 0,1 x upphöjt till 2 och därmed 0,08 x upphöjt till 2 och därmed vad blir det? 24 000 multiplicerar med 600 multiplicerar med 0,0001. Så har vi 144. Genom x egentligen. Men jag skriver x upphöjt till negativ 1. Därför vi behöver k' nu. Varför k'? Därför att vi ska. Vi förenklar. Den här är 0,18 x upphöjt till 2. Och därmed 144 x upphöjt till negativ. Vi skriver så. Då så har vi 0,36
x. Varför behöver vi k'? Därför vi ska leta efter x när k' är 0. Så testar vi sen om det är maximi eller minimi. Men som ni ser här redan, det här måste vara minimi därför att x upphöjt till 2 är konstant på den är positiv. Men, vi tittar också. Så det är med 144, x upphöjt till 2. Negativ 2. Så har vi 0,36, x subtraherar med 144, dividerar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Så om vi multiplicerar båda led med x upphöjt till 2 så har vi 0,36, x upphöjt till 3 är lika med 144, nej, subtraherar med 144 är lika med 0. 0,36, x upphöjt till 3 är lika med 144. Dividerar vi med 0,36, så x upphöjt till 3 är lika med 144, dividerar med 0,36, så har vi 400. Så har vi x är lika med 400 upphöjt till en tredjedel. Nu ska vi testa om det är maximi eller minimi, så har vi x, k' x, och det är tredje roten ur 400 är ungefär 7. Så 400 där, en tredjedel, och det är 0 där. Så om vi tar 1 då, till exempel här, i den här. Så det här är 1. Så 0,36 dividerat med Anna. Subtraherar med 144, dividerar med, det blir negativ då. Därför den här blir 1 ändå, den här blir 1, och då får vi negativ där. Och 7 kan vi prova 10, så 0,36 multiplicerar med 10, subtraherar med 144, dividerar med 100 egentligen där. Så får vi positiv. Där. Så det betyder ser ut så här. Så det här är min. Ni kan testa också med andra derivatan. Så hur mycket kostar nu då? Kostnaden nu då? När det är 400 upphöjt till en tredjedel. Så har vi, här är kostnaden där. Så har vi 0,18. Multiplicerar med 400 upphöjt till en tredjedel. Upphöjt till 2, addera med 144, dividera med 400, upphöjt till en tredjedel. Om ni räknar den så har vi, jag ska bara jag säger 0,18, multiplicera med 400, upphöjt till, parentes då, 2 dividera med 3, addera med 144 multiplicerar med, nej, dividerar med 400 upphöjt till 1 dividerar med 3. Så fick jag 29. Kostnaden är 400. En tredjedel är lika med 29,32 kronor. Men de ska ha 100 000. Så om vi multiplicerar det med 100 000 så har vi 2,931,571 kronor. Och det är cirka 2,93 miljoner. Miljoner kronor.